Hej hej! Hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jajamän, vi kör Forza Horizon 5 och välkomna till ytterligare ett snabbrace här på kanalen. Vi kör en skeva Camaro ifrån 2017. Vad sägs om det? En svart sådan och den är nog pimpad. Jag tror vi har nog pimpat den här tidigare. Jag kommer inte ihåg om vi har gjort en video dock. Men det återstår att se. Nu kör vi in i smeten. Jädrar vad den här sticker. Han sticker som ett spjut. Jajara. Åh helvete Lars-Olof. Alltså den går ju så snabbt så jag inte ens kan kontrollera den. Jävlar. Det här var ju nästan inte roligt. Hur fan. Jo fan, de ligger efter. De är hack i hälen. Nej. Kula. Jävlar. Det här. Han är sögen på. Han är riktigt sögen på min röv, vad ska jag. Så får man inte säga, Toppa. Ja, men nu är han det. Inget jag kan hjälpa. Oh, jävlar. Det här är. Fan, vi tar varenda jävla vägg, alltså jag säger då det. Kör då. 75% av racet har gått. Det här gud. Fan. Jag får ju liksom. Bara. Jag smäller i varenda jävla vägg. Hur är det här egentligen? Här är mållinjen. Åh, kom igen. Titta. Ni vet varför jag gör det där, att jag tar bort kameran. Men det är ju för. Vad heter det? Tumnaglar, om det är så att det blir någonting av. Men hoppas ni tyckte det här var kul. Vi körde en Camaro. En Chevrolet Camaro ifrån. Jag kommer fan inte ihåg när det var. Herregud. Jo, det står ju där. En Chevrolet Camaro från 2017. Jajamän. Tyckte ni det här var kul, glöm inte att tumma upp den här videon och prenumerera gärna på kanalen. Det kostar ingenting, det gör ni genom att trycka på den här Gamesonloggan som är uppe i bilden nu. Kika gärna också på den här rekommenderade videon bredvid, så ses vi i en annan video. Ni är helt underbara, precis som ni är. Puss och kram, hej!